Men ni hade gjort upp att han skulle komma och hämta dig vid bussen? Ja. Sen så kom han inte. Nej, vi hade väl missförstått varandra. Tagit fel på dagarna. Tagit fel på midsommar, alltså. Så du bestämmer dig alltså för att gå med en 7 år? Jag har funderat en del på sistone och det som händer. Du ska inte tänka på det där mer nu. Det angår inte oss här uppe. Det är inte upp till oss att bestämma vad som är viktigt eller inte i polisens utredning. Det är precis vad det är. Vi flyttade hit upp för att slippa underkasta oss ett samhälle som inte tror på. Annie ringde mig. Det var någon som var utanför huset. Han? Det är ju omöjligt. Jag kan inte känna igen honom eftersom han har. Jag tyckte han var så lik han den där gången. Tänk om det är han som vi har letat efter i alla dessa år. Om vi blir slapphänta med sanningen, var hamnar vi då? Hallå? Sanningen är den att vi var här hela dagen, hela kväll. Då stämmer inte det ni har sagt till polisen. Var var du den där natten? Du ljög. Du ljög för polisen. Håll dig undan från honom. Han är farlig. Stream alla avleveringar från Blackwater på NPO+.